Jag tar tåget till Fredrikstad i Norge för fotofestivalen Dock 17. Hela stan är fylld med bilder och utställningar. På torg, i containrar och lite var som helst ser du bilder. Arrangörerna gör det riktigt bra och direkt jag checkat in på hotellet vill jag ut och kolla. På litteraturhuset som ligger här hålls alla föreläsningar, diskussioner och portfoliovisningar. Först ut att prata är brasilianskan Luisa Dörr. Brazil is new to discover the most famous models in our country or even in the world, such as Alibeach and Alessandra Brazil. So in that time, the half of my friends dreamed to be a model. Kanske en slump, men kanske, jag vet inte, men att orka liksom. Hon dök på den här tjejen lite som en sido. Hon träffade den här tjejen och gjorde något annat uppdrag. Frågan om hon fick låta och så visade sig att hon var inte modell än, men ville bli. Och sen hakade hon på henne i flera år under hennes modelldrömmar. Och det sen slutade med att hon får bli modell. Och det där tänkte jag att jag skulle nog liksom... Att jag kunde imponeras av att orka. Att orka jobba i flera år på något sätt med den liksom. Absolut. Utan att veta vad som händer. Innan jag går hem lyssnar jag också på dansken Joachim Eskildsen som är grym. Däremot ångrar jag redan idén med att göra en liten film om det här. Men nu kämpar vi på. Nästa dag är Warren Richardson på plats. Du minns han som tog WordPress-foto, va? Han berättar hur hårt han jobbar med sina projekt. Efter det är det VG:s Espen Rasmussens tur. We worked on this for a year, so they made one of the, we have this magazine, VG Helg magazine, every week. The whole idea also with this project was that I wanted it to be a picture story, as just as much as a text story. It turned out a bit differently, but still in the magazine I was happy to get my pictures used on all pages and very large. And also I'm the picture editor in that magazine, so that helped. No, I didn't do the selection or anything. I took part in it, but I kind of stepped aside. So. Redan nu är jag full av inspiration och lite tagen av föreläsningarna. Jag hör med Magnus Sundberg vad han tycker. Ja, men det är ju att ha fotografin som livsstil. Det är någonting som är främmande för mig, även om det känns så ibland nu när man håller på väldigt mycket. Men att vara så dedikerad till sitt yrke, att man till och med under 3 månader bor tillsammans med narkomaner i Oslo centrum. På kvällen är det New York Times-fotografen Damon Winter som berättar om sin tredje och mest skrämmande valkampanj. Det han säger skrämmer mig. Lyssna själv. At almost every rally, Trump would tell the crowd to turn around and look at the most disgusting and dishonest people he had ever met. He was, of course, referring to us. It was a key part of almost every single speech to demean and discredit the only people capable of holding him accountable. People would boo and jeer us and scream at us to tell the truth and stop lying. So as you can imagine, this routine every single day for weeks at a time, dealing with a hostile staff, a hostile candidate who insults you at every rally, sometimes just your profession, sometimes your organization, and depending on who you were, sometimes you personally and publicly by name. And that was tough. Dealing with a hostile crowd that hurled profanity and threats at you before, during, and after events, that was difficult. Innan festen på fredagen får vi också inspiration av Magnum-fotografen Peter van Aktmal. Magnus Sundberg har också fått äran att berätta om sitt magasin som jag tycker du ska gå in och fixa en prenumeration på direkt. Magasinet kommer ut med 4 nummer på ett år. 52 sidors. Det är ett tryckt magasin. Min tanke var att jag skulle börja med att
ha en engelsk version och en svensk version och sen print on demand. Jag gjorde det och testade. Det tog för lång tid och det blev för dålig kvalitet. Det vet ju ni som sitter här. Ska man betala för bilder och svartvitt är inte lätt att trycka. Så att jag hittade ett bra tryckeri i Sverige. Jagar jag prenumerationer. För det är det man ska överleva på om man ska jobba med det här. Innan det blir kväll hinner vi se VGs Björn Steinar Dählebäcks utställning och lyssna på Glenna Gordon också. Sen är det Jonas Benediktsens tur. Grym som alltid. I spent time with seven men who claim to be the Messiah himself, the second coming of Christ. And just to be very, very clear, we're not talking here about gurus or spiritual leaders or prophets. There are thousands of those around the world. We're talking here about people who are claiming to be the Messiah himself. What is this? Is this madness or is it a revelation? Fulla av inspiration och helt nöjda är vi verkligen. Kroppen är inte tänker på det? Nej, det tror jag verkligen inte, men tack ändå. Tack så mycket Doc 17 för all inspiration också. Fortsätt så här. Och de säger att det är fel, men jag flipper fingret får jag lag i min väg. Når alle ber å stoppe opp, glem det å fokusere og jobb. For jalousien den brenner, skjønt av mange bro, man brenner så alle er ikke venner. Fy faen, fy fy faen, alle de er snakks og det er helt normalt. Fy faen, fy fy faen, ingen er av ty til en mislykket dag.